Att leda den universella organisationen. Universell utformning av arbetsplatser, eller som vi förkortar det UUA, innebär att arbetsplatser passar alla. UUA handlar både om att skapa effektiva organisationer och allas rätt att vara delaktiga i arbetslivet på lika villkor. Liksom den här bilden beskriver så behöver vi se helheten. Här i form av fyra ringar och ett rött streck. Hur hänger allt ihop? Rekrytering och kompetensförsörjning i en ring. Vi har organisation och ledning i en annan. Den sociala arbetsmiljön i den tredje och den fysiska utformningen i den fjärde. Och så går digitaliseringen som ett rött streck genom alltihopa. Med denna helhetssyn på dessa perspektiv så blir processer kraftfulla och stuprör undviks. Det är vi tillsammans som arbetar i detta projektet. Vi finansieras av Europeiska socialfonden, ESF, och projektägare är Akademikerförbundet SSR. På vår webbplats www.uua.se kan du läsa mer om oss som står bakom projektet. Jag heter Lena Lehmann och jag är processledare i UUA-projektet. Och denna film som vi nu ska dyka ner djupare i, den handlar om att leda i olikheter. Den handlar om att leda den universella organisationen. När vi skapar organisationer med mycket mångfald så handlar det ju om hur ska man leda dem? Behöver man leda dem på ett annat sätt än andra organisationer? Ja, först och främst så behöver vi ju förstå att människor varierar. Vi alla varierar. Vi kanske inte ser att vi varierar, men vi vet att vi varierar. Vi varierar utifrån hur vi ser, bra eller dåligt, vilka röster vi har, hur långa vi är, hur vi kan röra oss och så vidare. Vad vi har för, om vi är introverta eller extroverta och så vidare. Så på en arbetsplats där vi kanske tycker att alla är lika så är det ändå väldigt stora variationer. Men vi vet att det finns en väldig massa människor utanför arbetslivet som inte finns på arbetslivet för att de kanske varierar mer än vad en arbetsplats accepterar. Och det är det här vi måste jobba med i UUA, att inkludera alla människor i arbetsplatsen som kan arbeta. Och då behöver vi också förstå det. Så som ledare så behöver vi verkligen fundera på hur ledarskapet ska vara. Att kunna leda de här olikheterna. Vi behöver prata om, vi kanske ska ha mer situationsanpassat ledarskap. Vi kan ha en kulturell mångfald som innebär att vi behöver förstå olika kulturella olikheter. Vi har, ledare behöver mycket verktyg för mångfaldsarbetet som kan anskaffas på olika sätt. Till exempel genom utbildningar, genom praktiska exempel, seminarier, arbetsplatsmöten och så vidare. Där man behöver diskutera de här frågorna. Vi behöver också bedriva mångfaldsarbetet på många olika ställen i organisationen. Det måste oavsett ske kontinuerligt på flera nivåer för att det ska bli kraft i det. Att leda UUA-organisationen innebär att man ska förstå vilka olikheter som finns. Ett sätt kan vara att upptäcka sitt omedvetna jag i ett test. Till exempel ett bias-test. Bias står för partiskhet. På den här bilden visar Harvard University Bias, Implicit Association Test, IAT. Och här är en svensk översättning. Det är ett fördomstest. Du får svar på vad som bubblar under dina välövervägda uttalade åsikter. Psykologiforskare i Uppsala har översatt detta test till svenska. Och nu väntar det med spänning på att du ska testa din egen attityd till ålder, hudfärg, vikt, kön, sexuell läggning. Man brukar prata om den besvärliga mångfalden. Det är inte så lätt att leda olikheter. Det är någonting vi behöver träna på. Vi behöver spänna våra mångfaldsmuskler. I en organisation där alla tycker likadant och tänker likadant och kommer lite från samma miljöer och sådär, då är det, kan det vara ganska lätt att allting flyter på. Men vi vet ju att den organisationen är inte kraftfull. Den organisationen kommer inte vara lika produktiv och lönsam. Vi behöver verkligen jobba med mångfalden och det är det vi gör i UUA. Då behöver vi också förstå svårigheter med det här. Och då behöver vi förstå att det finns en funktionell mångfald och en situationsanpassad mångfald. Att vi inte bara väljer mångfald för att vi ska välja det för sakens skull, utan att vi verkligen anställer människor som har den kompetens som behövs. Och det är den mångfalden vi vill åt som är funktionell. Och då kan det vara så att det finns mycket större mångfald mellan människor som verkar vara likadana än människor som inte verkar vara likadana. Så det ska vi också vara väldigt medvetna om. Vi behöver träna mångfaldsmuskler. Och det gör vi genom att enas vad vi ska vara överens om på
på en arbetsplats. Vi ska nå till ett speciellt mål. Och vägen dit, det kan vara olika för olika individer. Då kanske det blir väldigt mycket mer effektivt. Men vi måste vara överens om vad det är som våra gemensamma nämnare där vi ska vara överens om. Det måste vi vara tydliga med. Och det behöver alla organisationer vara. Vart är vi på väg? Vi ska inte heller behandla människor som vi vill bli behandlade själva. Det är ju ett gammalt ordspråk nästan. Behandla människor som du själv vill bli behandlad. Ja, men då utgår du ifrån att alla människor är som du. Så som ledare är det jätteviktigt att fundera på hur vill människor bli behandlade för att vi ska komma åt deras fulla potential och för att de ska kunna trivas och prestera. Mångfalden blir då besvärlig, men den är nödvändig. Och vi ska vårda våra olikheter så att vi kan våga vara olika. Och här är det redan från början när vi anställer individer i våra organisationer. Så kanske vi skriver i när vi skriver om vår organisation att här är det högt i tak eller här har vi det så här. Och så ska individer försöka passa in i det. Då tappar vi ju den här individens egna kvalifikationer. Och det finns ju många minoritetsgrupper som vittnar om att jag blev aldrig mig själv. Jag fick bara vara den här svarta tjejen på jobbet eller den personen som hade harmynt eller vad det nu kan vara som jag minns från min skola. Och det här är ju jätteviktigt att man tittar på individer och deras kraftfullhet. Mångfaldens pris är någonting som vi ska se. Vi får ett högt pris. Både i vinst men också i kraft som vi får lägga. Och det är att vi ska börja rekrytera och jobba med mångfald. Då måste vi verkligen satsa på att vi ska ta hänsyn till de här bitarna. Och jag vill relatera till en bok som heter Den besvärliga mångfalden. Som är skriven av Khazar Mahmood. Och som beskriver det här väldigt väl. Hur är det då med den UUA-organisationen? Ja, den kommer ju ligga väldigt väl i linje med det förändliga arbetslivet som vi har idag. Förr i tiden så var det inte så föränderligt och då jobbade man ganska mycket lika. Man hade samma rutiner och så vidare. Nu är det en helt annat arbetsliv. Och vi behöver systematiskt hela tiden utvärdera rutiner och de arbetssätt vi har. Kan vi tänka annorlunda? Kan vi omforma vårt arbetsliv på bästa sätt att passa vår verksamhet och våra medarbetare? Och då går vi tillbaka till ringarna. För det är precis det som vi beskriver i vårt projekt, att om alla de här delarna, fysisk utformning, rekrytering, social arbetsmiljö, organisation och ledning är upplåsta, så kan liksom arbetsplatsen lyfta med en stark digitalisering som fungerar bra och som är tillgänglig. Och då kan vi också jobba mer med förändring. Och bara för att tänka hur det har sett ut under pandemitiden våren 2020, så har vi visat ganska tydligt på att vi är ganska snabba på att ställa om. SAS-personalen började jobba i vården. Hotellanställda gick till handeln. Fordonsindustrin ställde om till medicinteknik. Och lantbruk och trädgårdsnäring rekryterade människor som var utan arbete för att man inte kunde få arbetskraft från andra länder. Så man rekryterade inhemsk arbetskraft på ett sätt man inte har gjort innan. Så vi är ganska snabba på att ställa om. Förändringsbenägenheten finns hos oss och det måste vi använda oss av när vi jobbar i den universella utformningen. Organisationen behöver möta människan och inte tvärtom. Vad är det människan har för egenskaper som vi behöver komma åt? Och sen ska organisationen försöka att forma sig utifrån de behoven som finns hos grupperna och individerna. Om vi då tittar på vår UUA-organisation, vad som kännetecknas den? Ja, det är den inkluderande kulturen. Det är tillgänglighet och självledarkompetens. Vi behöver kunskap och insikt om normkritik och olikheter. Ska vi kunna leda så måste vi ha de kunskaperna. Och har vi svårt med dem, då behöver vi ta hjälp och få dem. Till exempel genom vårt projekt. Delaktighet och samverkan, viktiga faktorer. Det coachande ledarskapet. Att du är en ledare som kan liksom skapa brygga i de här olika olikheterna och lyfta fram goda vägar att jobba och goda mål. Kommunikationen är otroligt viktig, att den verkligen är tillgänglig så att vi ser att alla som jobbar hos oss kan förstå vad det är vi vill föra fram. Och också vara tydlig med att se, har alla förstått? Hur säkerställer vi att människor har förstått det vi vill förmedla? Den psykologiska tryggheten är någonting man pratar ganska mycket om. Man pratar om en psykologisk säkerhetskultur.
där alla kan få vara sig själva. Och där man inte känner en otrygghet att försöka passa in hela tiden och lägger massa energi på det. Och sen så ska naturligtvis jobba med kompetensbaserad rekrytering. Så att det är de människorna som är bra på det som ska göras som anställt och inte för att de känner någon eller har rätt namn eller så vidare. Och det här kugghjulet vill jag nämna kort, därför att ska du jobba och leda en organisation utifrån en universell utformning så är det viktigt att du ser UUA som ett systematiskt lika behandlingsarbete. Där de aktiva åtgärderna, där organisatorisk och social arbetsmiljö och systematiskt arbetsmiljöarbete ligger som ett kugghjul tillsammans. Och där du faktiskt redan har rutiner som du bara kan krydda med tillgänglighetsperspektivet. Att leda olikheter. Ja, du behöver visa på värdet av olikheterna. Du behöver prata om värdet av olikheterna. Att det är det som är kraften i vår organisation, att vi just är olika. Du behöver hantera de krockar som uppstår, för det uppstår krockar. Och de behöver vi hitta bra rutiner för att hantera. Och bästa sättet är ju att skapa delaktighet där alla är med och hanterar krockarna. Att alla får ta ansvar för eventuella avvikelser eller krockar i den sociala miljön. Se till att medarbetarna speglar marknaden. Vi behöver ha, ska du vara kraftfull så behöver du tänka, det här är den tjänsten jag säljer, det här är den produkten jag säljer. Vilken marknad har jag och på vilket sätt kan mina medarbetare spegla den marknaden? Då får jag ju också en mer intressant kundgrupp eller mer intresserad kundgrupp. Och chefen behöver länka, som jag sa tidigare. Vi behöver utveckla kommunikationen så att den passar alla som jobbar hos oss och alla som kanske inte jobbar där för att kommunikationen inte fungerar. Vi behöver utgå från olikheter. Det är lättare att landa i en redan blandad grupp. Mera olika gruppen är, desto lättare är det att rekrytera andra olikheter till gruppen. Och sen så behöver du som ledare kunna processleda. Det är skillnad att peka med hela handen och leda processer. Och det är en kunskap som du behöver ha som ledare när du jobbar här. Du behöver också, som jag sa innan, ta hänsyn till de här aktiva åtgärderna som du kan läsa mer om på Diskrimineringsombudsmannens hemsida, som ju faktiskt är ett lagkrav idag och som många inte riktigt känner till, att du behöver undersöka arbetsmiljön utifrån arbetsförhållanden, bestämmelser och praxis om löner och andra anställningsvillkor, rekrytering och befordran och utbildning och kompetensutveckling och möjligheter att förena förvärvsarbete med föräldraskap utifrån våra 7 diskrimineringsgrunder. Läs mer på DOs hemsida. Kraften i det här är mycket utifrån den här triangeln. Skapar vi organisationer som är universella, då kommer det ge jättemycket samhällsnytta. Det kommer ge jättemycket individnytta och vi kommer få ett mer hållbart samhälle med friskare människor helt enkelt. Det finns ju mycket forskning som visar på det. Och då behöver du som ledare fundera på mycket, vad är det som gäller hos oss? Är det så att vi hos oss har normer som exkluderar? Finns det oskrivna lagar? Och de där skapas hela tiden, de är föränderliga, så vi behöver vara vaksamma över dem. Vi behöver prata om dem och vi behöver hantera dem. Vissa normer är jättebra, normer är oskrivna regler som hjälper oss jättemycket. Håll Sverige rent är en jättebra norm till exempel. Men på arbetsplatsen så skapas det väldigt lätt kulturer där normer exkluderar och vi behöver vaka över dem. Viktiga faktorer då, om vi ska summera detta, det är att rekryteringen av ledarna, det är där vi behöver börja. Vilka ledare är framtidens UUA-ledare? Är det individer som leder verksamheter idag eller behöver man andra kompetenser? Behöver man kanske kunna lite mer om människor än vad man ibland kan som ledare? Behöver man kunna mer om processer? Behöver man förstå sig själv och titta på sin egen partiskhet? Vi behöver kulturstärkande aktiviteter. Vara tydlig vilken kultur och vilka värdegrunder gäller hos oss och hur jobbar vi med dem. De ska inte bara värma en hylla utan de ska levas i organisationen. Vi behöver mycket lärande och kunskap. Vi behöver ha lärande organisationer där kunskapen hela tiden är aktuell. Vi behöver följa upp beteenden och processer. Är det så när vi avviker, när vi får krockar så behöver vi jobba med dem. Vi behöver ha mål och tillitsbaserad styrning. Och vi behöver absolut jobba med det normkritiska förhållningssättet. Och du har säkert flera viktiga faktorer som du ser på din arbetsplats.
Så med de här orden så skulle jag vilja att du funderar på vem är det som inte jobbar här idag? Och varför? Kan det ha någonting att göra med strukturer och organisation och ledning som gör att vissa människor som absolut skulle kunna jobba och bidra starkt i din verksamhet inte finns där? Så fundera på hur det ser ut i din kikare framöver. Vad vill du se? Och vad vill du att din organisation ska göra för skillnad? Tack för att du lyssnade. Läs mer om universell utformning av arbetsplatser på www.uua.se. Projektet Lärande Forum UUA finansieras av Europeiska unionen, Europeiska socialfonden.